har ju tänkt på, i och med att jag har intresserat mig så mycket för klassproblematik, så finns också den här blåögdheten att här har vi inga klassskillnader och alla har samma chans i Sverige. Det ställs ständigt upp i sammanhang där temat är vi alla medelklass nu. Mm. Och så hävdar alla i panelen att ja, nu är svensken medelklass, och sen är det några som har fallit ifrån och sitter och tigger ungefär. De som har sämst hälsa i det här landet, det är ju kortutbildade kvinnor i arbetaryrken. Alltså det som jag önskar nu i någon samhällsutveckling, det är att arbetaryrkena får högre status. Hela samhället bara stannar ihop ifall ingen uträttar de jobben. Och då ska man få betalt och erkännande för att man utför de jobben.